Hej och välkommen till webbsändning med gemensam framtid som vi gör direkt ifrån Ekumeniska centret i Alvik. Ni ser oss här på tisdagar klockan 14 och då går det bra att titta på sändningen i efterhand på gemensam framtids webbplats eller via YouTube. Jag heter Susanna Järlund och är kommunikatör i gemensam framtid och i Svenska Baptistsamfundet en liten stund till. I dagens program så har vi med oss Johan Arrhenius som är avgående ordförande för Ekumenia. Och vi sänder faktiskt idag ifrån Ekumenias del av Ekumeniska centret, om ni tycker att någon bekant person skymtar förbi här i bakgrunden. Du som tittar kan skicka in frågor till programmet och det gör du på adressen live@gemensamframtid.se. Och du kan, som tittar direkt kan också klicka på chattknappen i sändningsfönstret och ställa frågor till Johan här. Ska vi svara på dem så gott vi kan? Ja. Just det. Men idag ska vi alltså prata ekumenia och riktstämma tänkte vi börja med. Ja. Mm. Vad händer? Det är nu till helgen. Ja, det händer. Ja, vad händer? Det är bra. Jag skulle haft programmet framför mig, men det händer lite av varje. Eller ett av fokusarna är såklart att fatta bra beslut. Ta vettiga beslut som tar oss nästa steg. Sen är ju en annan del att få till en bra konferens som funkar med bra band och bra gudstjänster och bra seminarier och så. Mm. Men det är klart att det viktiga rent organisatoriskt är att vi tar beslut och att styrelsen får ansvarsfrihet för det man har gjort under året och sådär. Mm. Ni visste nu som tre ska bli en också. Ja, precis. Ja, precis. Vi har ju varit i en övergångsfas i 4 år, en ganska så lång övergångsfas. Lösning som gjordes för att inte samfunden hade kommit så långt när vi började. Så därför har vi varit federation fram tills nu och styrelsen har ett förslag om att sluta vara det. Så att vi blir en organisation där vi inte är ett paraply av tre nationella organisationer utan där vi är en organisation där lokala föreningar är med direkt istället. För enkelhetens skull. Som då får kallas för ekumeniaföreningar. Ja, precis. Ja. Ekumeniaföreningar eller om de fortsätter heta SMU eller SBU-föreningar. Det kommer ju vara rätt så fritt fram med tanken. Just det, men det är inte bara förhandlingar, eller hur? Det händer lite skoja saker. Förhandlingar kan vara väldigt roliga. Alltså, ja. Om förhandlingar är enkla och lätta att förstå hur man påverkar så tror jag att de är roliga. Mm. Men det händer annat också, absolut. Konserter kommer det vara 9 stycken. De körde där uppe i Vännäs någonting större förra året också. Mm. Ihop som ett ekumeniskt arrangemang, en ungdomskonferens. Så det är ju i den vi lägger in våran stämma, kan man säga. Mm. Så det kommer vara en massa musikkonserter, det kommer vara bra gudstjänster. Det hoppas vi ju. Det kan man inte lova på förhand kanske, men vi tror att de blir bra. Det kommer vara seminarier och sen allmänt häng. Mm. Det är rätt så bra att vara i Vännäs, tror jag, för att det är ett mindre samhälle eller så, än vad det var när vi var i Stockholm förra året. Det blir rätt så spretigt när man är i Stockholm. Mm. Jag hoppas att Vännäs, vi tror att det blir så, att Vännäs blir mer familjärt, lite mindre och konferensen kommer märkas mer i själva stan. Hur många är det som kommer? Det är ungefär 350 tror jag senaste siffran på ombud och deltagare och så. Och sen räknar man där uppe med att sälja dagspass också. Mm. Eftersom det är konserter och bara folk som kommer på kvällarna som reser från antingen de som redan bor där eller de som reser från Vindeln och från Umeå och så som finns i närheten. Mm. Mm. Så då ökar det ju. På kvällarna kommer det vara fler. Men under hela helgen kommer det vara ungefär 350. Mm. Mm. Vilket är bra för att vara så långt norr upp. Absolut. Får man säga, många åker långt. Ja. Å andra sidan, för de som bor norrut inte så långt i år. Absolut, så är det. Och det känns väldigt roligt att kunna göra så. Det är länge sedan som SMU och SBU för MKU hade sin årsmöte där uppe. Mm. Men vi har pratat om att ni ska bli en organisation. Finns det något annat viktigt som kommer upp på stämman? Ja, det gör det såklart. Av de strukturella frågorna så är det ju den omorganisationen av Ekumenia, men också regionfrågan är jätteviktig, som vi har tillsammans med gemensam framtid, som kommer till beslut där på kyrkokonferensen några helger senare. Den ska vi besluta kring, både geografisk indelning och uppdrag och förslag på normalstadga till regioner och så, va? Det är en viktig fråga. Sen ska vi prata om scoutstrukturen, hur vi ska ha det. Det har varit lite med långkörare, får man väl erkänna. Det har pågått några år det samtalet och förhoppningsvis så tycker jag ju då så går styrelsens förslag igenom. Vilket skulle innebära att vi tar nästa steg i det här och skriver samverkansavtal med scoutorganisationen. Att det också slutar vara ett paraply. Så det är paraply död i år helt enkelt. Den största frågan är ju alltid verksamhetsplan. Mm. Alltså för att vårt uppdrag är att stödja det lokala sammanhanget till utveckling och fördjupning och växt och så här, va? Och den verksamhetsplan vi sätter tillsammans på stämman ska ju göra det. Så det är lätt att man missar huvudfrågan för alla
strukturella frågor. Men det är klart att det vi bestämmer oss för att gemensamt göra, satsa våra pengar på, det är ju den stora frågan. Och blir det några stora förändringar i det? Nej, det är det inte egentligen. Det blir lite färre mål. Det blir färre och mer långsiktiga mål. Första året hade vi, minns jag fel, 54 mål eller något sånt här resultatmål. Fyra inriktningsmål och sen därtill då 54 resultatmål som går att mäta. Och det minskar vi kontinuerligt hela tiden för att vi har sett ett behov av att jobba mer långsiktigt. Fleråriga mål och så lite färre. Så styrelsens förslag är 30-34 resultatmål på något sätt. Och som är väldigt tydliga. Och jag tror att det ligger en finess där i att man kan lättare påverka då. Och där försöker vi utmana gemensam framtid att skriva en så tydlig verksamhetsplan som möjligt. Så att det är lätt för församlingarna att säga, men det där stryker vi och så lägger vi till detta istället. Men hur formulerar ni det då? Kan du nämna ett konkret mål som vi sätter upp? Oj, det borde jag ju kunna göra. Nej, men jag har inte den framför mig, men ett mål skulle kunna vara att vi vill göra ett arrangemang för scoutledare som ska syfta till detta och detta med så här många deltagare, med ex-deltagare då. Så det blir väldigt mätbart. Eller vi vill att 15 personer ska få möjlighet att åka utomlands i våran regi. Och sen kan vi inte ta detaljerna kring hur det ska gå till. Det är ointressant för stämman, det blir för detaljerat. Men ändå att målet är att 15 ska ut. Eller vad det nu är. Nu har jag inte de siffrorna framför mig, men att det ändå är, det ska vara mätbart och det ska vara enkelt att påverka. Jag tror att tydligheten där har stärkt vår demokrati de senaste åren. Och vi har också sett hur det har blivit mer och mer diskussion kring just verksamhetsplanen på stämman. I vissa sammanhang på årsmöten så klubbar man bara den som en formalia grej. Vilket inte är att föredra, tycker inte jag. Nej. Men ni ska också välja en ny ordförande på stämman. Ja, och det känns skönt. Ja, det känns jätteskönt. Ja. Jag tror ju att valberedningen har gjort ett bra jobb. Tycker att de har gjort det. Det känns jätteroligt att få sluta i år. Faktiskt. Sluta innan man är helt slut. Men också få sluta i ett läge där nästan hela styrelsen sitter kvar. Om valberedningsförslaget är att det bara är jag som kliver av. Vilket gör att jag får lämna över en väl fungerande styrelse. Men det känns jätteroligt, absolut. Sen tror jag att Ida, om hon blir vald, kommer göra ett bra jobb också. Ja, just det. Verkligen. Men vad ska du själv göra nu då? Ja, det är en bra fråga. Första månaden ska jag jobba på Ekumenia med överlämning till Ida och arkivering. Jag har sparat lite för lite grejer de här 4 åren. Så jag har en del kvar att göra av arkivarbeten. Sen vet jag inte, från 1 juni så har jag lite olika grejer på G. Inget färdigt än. Nej. Och ska försöka plugga lite till hösten för att få en kandidatexamen i typ husdjursvetenskap. Kor och grisar. Husdjursvetenskap. Ja, husdjur. Så jag ska plugga lite avel och skriva en uppsats i tanken. Men det får bli lite vid sidan om. Okay. Beroende på hur roligt jobb jag hittar. Just det. Ja. Men vad skulle du vilja göra då? När du slutar? Oj, har du fått mer smak nu på föreningsvärlden? Liksom? Både och. Det ger ju både mer smak och avsmak att vara här. Faktiskt. Men nej, men absolut. För mig är det en kallelseupplevelse också. Att jag kan inte släppa det här hur som helst. Sen om mitt engagemang kommer fortsätta så vara i en anställd form eller i en förtroendevald eller om det blir ett ideellt lokalt engagemang. Det är ju inte. Hur engagemanget tar sig uttryck varierar ju, men det är klart att jag inte släpper mitt engagemang. Så får jag väl se. Så, typ så. Typ så. Men det finns, jag lite hoppas hemligt. Ja, ja, men lite så, absolut. Ja, men just det. Men har du något särskilt minne härifrån? Du ska ändå summera 4 år. Var liksom, kan du välja ut något som har varit särskilt, ska vi börja med något som har varit särskilt tufft att ta itu med? Oj, men särskilt tufft. Allting har varit lätt? Nej, det är klart att inte allt har varit lätt. Absolut inte. Men ingen särskild händelse. Jag kan tycka att vi ibland är lite svaga på att se alltså att vi har ett så akut behov av en del förändringar. Som jag tycker mig se och som jag då blir frustrerad över att andra inte ser. Och jag förstår att de blir lika frustrerade över att jag tycker på ett visst sätt. Så. Men det är nog det som har tagit mest energi, tror jag. Alltså, ibland viljan till, eller oviljan till förändring, och ibland folk som vill förändra enligt mitt tycke då helt fel saker. Så det har nog varit tufft bitvis, absolut. Nej, men mest har det varit roligt, helt klart. Framförallt mötet med många lokala sammanhang. Jag har ju rest rätt så mycket, både på helger och dagar och så, va? För att lära känna SJ.
Det är nära. Du får prova att äta bäver, skrev du i Baptistsamfundets Ja, precis. När jag var uppe i Stöde fick jag käka rökt bäver. Ja. Men det har varit det roligaste, såklart. Det i kombination, alltså det lokala sammanhanget, få möta ledare både på församling och i förening, så få göra det å ena sidan. Och sen dagen efter få sitta med strategitankar kring hur ska vi ha det med våra skolor eller hur blir ekumenia om 5 år och så. Kombinationen av de 2 bitarna, det har varit väldigt roligt faktiskt. Mm. Absolut. Är det någonting du vill liksom passa på att skicka med? Så här, oj, nej, nej. Det är klart det är, men det tar jag med Ida i en rum. Nej, men lite så. Jag ska inte stå här. Nej. Nej, jag kommer inte, jag kommer försöka kliva av. Eller kommer kliva av så, helt och hållet. Absolut. Mm. Ja. Men däremot, det är klart att jag kommer svara om någon ringer och frågar eller undrar. Så är det ju. Mm. Men jag kommer få passa mig för att gå in och tycka. Mm. Det hoppas jag verkligen att jag inte kommer börja göra, för det blir ju hopplöst för den som kommer efter. Så det tänker jag inte göra. Däremot om hon frågar eller om det handlar om kontakter. Mycket i det här uppdraget är ju att ha ett kontaktnät. Och det är klart att jag har jobbat upp på 4 år, så utmaningen blir ju att lämna över det till henne. Så att säga. Och det kommer såklart ta sin tid. Absolut. Men jag kommer inte hålla på att tycka. Då skulle jag bli helt omöjlig att ha att göra med. Så det ska jag låta bli. Blir du kvar i stan? Ja, det blir jag. Absolut. Vi bor kvar inne i stan. Mm. Så det. Ja, men jag tror vi ska ta avrunda där faktiskt. Ja. Och vi brukar faktiskt i varje program avsluta med en bön. Just det. Det tänkte jag att jag skulle göra idag. Ja. Så jag vill be Gud att välsigna Ekumenias riksstämma. Jag vill be att det får bli fina dagar och bra gemenskap och rätt beslut. Och vi vill be att du ska fortsätta leda Ekumenias arbete för barn och unga i våra församlingar i vårt land. Vi ber att du också ska vara med Johan och vara med oss alla, både nu och in i framtiden. Och välsigna våra konferenser som ligger framför här. Att det får bli bra möten och bra gemenskap med dig och med varandra. Amen. Amen. Vi är tillbaka igen om 2 veckor, den 8 maj. Då ska vi prata internationella relationer, eftersom att det är ungefär 40 internationella kontakter på väg hit i maj till årskonferenser, riksarrangemang och seminarier. Så var med oss då, 8 maj. Ses. Tack för idag.